Thank you.
Hello, Freddy. Hey, what? Going to wedding? Wedding, what? Du kör uppkast. Thank you.
Oh, Peter!
Kom igen nu! Okay. Inte kommentator, Alex. Kommentator. Vill du ha citat eller? Snälla. Nej. Ta dem i hörnen. Nu har jag inte suttit på Jag vill inte säga det.
Thank you.
Alicia? Hey, trevligt. Hej, Alicia. Hej. Välkommen. Här håller vi till. Fem dagar i veckan. Och helg. Livet. Det ser bra ut det. Har du kollat på den på datorn? Nej, men nu kan du... Jag kollar på den till lite. Det funkar. Ja, bra. Vad är poängen? Resultattavlan om. Ja, men det är... Oh!
Beep!
Jag vill förstå dig. Jag vill förstå dig.
Precis, så det är Hej, välkomna! Hej, hej!
Okay, yeah. No. Okay, yeah. Option. Yeah. Option. Yeah. Okay. No.
No idea. Oh,
Oh,
Thank you.
I could see it, you know, like, and there was 50 people watching. Yeah. Really? Yeah. Only. Yeah. But do they show how many people watching? Yeah. 15. But when I logged in, it was 9. Yeah. And then I went to 15. Really? It's just the first of this. Yeah, but I think everybody was showing all the game rules. Maybe just checking out the sport. Maybe I can show this.
Jag vill inte ha det.
Ja. Kan jag få... Ni kan hälsa först. Lundsten från Staffansson. Och bra häst. Tack. Va? Hallå? Nej, okej. Okay. Nummer 8 är bra häst. Ebba Sjöqvist. Välkomna fram. Lilla Karlsson nummer 15 i Sjöqvist. Tack så mycket. Tackar. Emily, jag är snart klar, eller?